Mariette Hansson avslöjar könet på bebisen, nu bekräftar hon, vår lilla. Mariette Hansson är gravid med hennes och hustrun Isabels andra gemensamma barn. Nu avslöjar hon könet på bebisen. Det var under våren som artisten Mariette Hansson, 40, kunde komma med det glädjande beskedet att hon och hustrun Isabel väntar sitt andra gemensamma barn. Mariette och hustrun Bell, som hon också kallas, har sedan tidigare sonen Dante tillsammans, som föddes i november 2021. Bell har sedan ett tidigare förhållande även en dotter och i familjen finns även hunden Bosse. Mariette Hansson avslöjar bebisens kön, vår lilla. Mariette har tidigare berättat öppenhjärtligt om kampen med att bli gravid. På parets gemensamma YouTube-kanal har följarna fått följa deras ivresa för att bli gravida. Det var i mars som Mariette kom med det glädjande beskedet på sin Instagram att hon blivit gravid. Välkommen bebis till camping Mariette. Allihokanit buffé serveras mellan kl 09.00 till 22.00 alla vardagar. Lördag och söndag håller vi även öppet buffén under småtimmarna. Ska kampsport utövas så ser vi gärna att du gör detta innan kl 20.00 då värdinnan behöver sin skönhetssömn. Utcheckning sker först om cirka 7 mån, hoppas du ska trivas, skrev hon i mitten på mars. Och det var under söndagen som Mariette kom med den glada nyheten att paret väntar en liten flicka. Mariette Hanssons ärliga ord om stämningen på Mello. Tack älskade ni för att ni såg till att vår lilla tjej i magen fick sig en ordentlig premiär, skriver Mariette i ett Instagram-inlägg. Mariette Hanssons resa mot att bli gravid, berg- och dalbana. Vägen till att bli gravid har inte varit spikrak för Mariette och hon behövt genomgå IVF-behandlingar. Och för paret har det varit självklart att vara öppna om den resa de har gått igenom. Nej, men jag skulle säga att vi får väldigt mycket fin respons för att vi delar med oss av en IVF-resa. Det är många som undrar, det är många som har frågor men också många som tar saker och ting för givet, har Mariette tidigare sagt till Hänt och fortsatt. Det känns som att det är viktigt att gå ut med och det är fint att se att det är många som delar med sig av sin story tillbaka till oss. Du vet, det är en liten berg-och-dalbana, det är mycket känslor och hormoner. Men det behövs lite mer kunskap.